Det var i måndagens avsnitt som Charlotta Hedlund, 30, från lag Nord och Marcus Håkansson, 47, från lag Syd möttes för att förhandla. När de anlände till förhandlingen så anade de inte att det var sina egna lagmedlemmar som de skulle förhandla om. Efter en tidsdebatt fram och tillbaka så stod det klart att Marcus nog var vinnaren i förhandlingen. Han lyckades byta bort hela pakten som var emot honom och som bestod av Fredrik, Rubel och Lars, som istället fick gå till lag Nord. Till lag Syd fick Si, Alma och Mark komma, vilket de inte verkade ha allt för mycket emot förutom Alma. När Marcus i tisdagens avsnitt informerade lag Syd om den nya laguppdelningen så möttes han direkt av jubel från Fredrik och Rubel. Det var tydligt att de kände sig redo att byta lag efter bakslaget i söndagens Örod då Paul röstades ut. En som dock hade en del att säga om Marcus beslut var Lars Koefot, 58. Jag tycker att du kanske gör ett lite enkelt val, du väljer alla som röstade på dig igår, säger Lars i programmet. När Marcus kontrar med en motfråga om hur han skulle ha gjort annorlunda så har Lars dock inget svar tillbaka. Vidare blir det tydligt att Lars inte har mycket till övers för Marcus. Han har baktalat mig, han har gått runt till i stort sett hela laget och sagt att han tycker att jag är den svaga. Jag upplever Marcus som falsk, absolut. På gränsen till psykopat, starka ord, jag vet, säger Lars i en synk. Senare så samtalade Lars och Marcus enskilt och Lars anklagade Marcus för att inte ha varit ärlig och spelat ett fult spel. Marcus har dock en annan uppfattning om läget. Lars gör det Rubel säger, så jag vet att de har en pakt helt enkelt. Så jag vet inte vem det är som är lögnaren, säger Marcus i en synk.